kokar gammal hårdrock. Någon annan bekämpar cancer med en bild på en hårlock. Och när annat tar politisk ställning är det ingen som bryr sig. Men när Pelle visar upp sitt nya kök, ja då klickar flera tusen. Världens största fikarum, där du kan få kontakt med 10 nya vänner på en kvart. Så vem är du i denna världen? Var har du ditt hem? Är du stark eller rädd? Är du vilsen eller trygg? Är du älskad och sedd? Får du en kram av en vän? Får du vara glad för ett lilla tryck? Sofias pojkvän har gjort slut. Nu får vi klistra hjärtan. Smileysar med surmin hindrar värsta smärtan. Tosten har semester. Han badar i en pool. Siv har fyndat på loppis och köpt en gammal stol. Och nu vill Magnus tala om att det är förskräckligt. Att barnen i Afrika svälter och att livet är bräckligt. Och Roger är inte rasist, men de som kommer till vårt land ska vara tacksamma och ta skeden i vacker hand. Så vem är du i denna världen? Var har du ditt hem? Är du stark eller rädd? Är du vilsen eller trygg? Är du älskad och sedd? Får du en kram av en vän? Eller får du vara glad för ett enda gilla tryck? Karin vill göra världen mycket mera kristen. Men Björn tycker det vore bättre om vi var ateister. Och Jocke underfundig, ja han skojar i alla väder. Som att snickaren som dog sörjes av 2 bräder. Ja det är fredag och Ulla väntar middagsbesök. Och vad jag önskar att jag kunde känna dofterna från hennes kök. Det blir fläskfilé med kallsås. Jag får en bild på hennes tranchering. Sen scrollar jag ner och ser Billys nya tatuering. Så vem är du i denna världen? Var har du ditt hem? Är du stark eller rädd? Är du vilsen eller trygg? Är du älskad och sedd? Får du en kram av en vän? Eller får du vara glad för ett enda gilla tryck? Ja, det där känner vi oss igen oss i, kan man väl lugnt säga. De allra flesta som har en Facebook-sida, tror jag. Tack Mattias. Tack. Ursäkta att rösten inte hör där på sistone. Nej, men det hör väl till det också. Jag tror du har lite för stark kaffe. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är precis sånt som man kan vara ibland. Ungefär likadant som man kan vara på Facebook. Det kan bli lite fel ibland. För sörjdes han har 2 brädor. Just det. Ja. Och det var själva vitsen där, ja. Ja, det var feltrycket där.